tvådelade mötet där del 1 då består av en allmän information om futsalen i Göteborg i synnerhet, men även lite allmänt om futsal. Och del 2 sen handlar om ett planfördelningsmöte, och då är det bara lag från Göteborgs kommun som är med på det då. Och vi som ska försöka genomföra detta då är bland annat Rolando Moncada, barnfotbollskonsulent på Göteborgs fotbollsförbund. Och Jasna Klipo, tävlingsansvarig på ungdomssidan på Göteborgs fotbollsförbund. Och Lotta Gustafsson, tävlingsansvarig på seniorsidan. Och sen har vi en hel delegation här från idrotts- och föreningsförvaltningen som ju på något sätt står för plantiderna i Göteborg. Jag tänker ni få gärna presentera er också. Mats Sundberg, jag jobbar på kundservice på Skogen. Robert Lindahl, samordning för kundservice. Det är Sarmo på kundservice. Veronica Johansson, enhetschef på stöd och service där de här frågorna är med. Härligt. Jätteroligt att ni är med, så många framförallt. Mats visste vi skulle komma, men det är jättetrevligt att ni är här allihopa. Själv heter jag Patrik Gustafsson och jobbar med utbildning och utvecklingsfrågor på GFF. Som sagt, vår agenda ser ut så här att vi inleder med en liten genomgång av futsalen som sådan. Övergår till våra tävlingsutbud under 2017-2018 ska det stå igen. Och sen, som sagt, så delar vi på oss och har en planfördelningsaktivitet. Futsal då, även här borde det stå 2017-2018 då. Vi försöker ju nu att ta ett helhetsgrepp kring futsal. Och då inkluderar det ju att man spelar futsal i alla åldrar, från man är liten till man är stor. Och det där visar ju då lite på hur vi har delat in futsal. Om vi börjar nerifrån då, så har vi ett begrepp vi kallar för futsal för barn, och det är man upp till i princip 12 år då. Och då spelar man antingen 3 mot 3 eller 4 mot 4. Vi ska visa dem hur det ser ut sen. Och sen när man blir 12, då går man över på en spelform som heter ungdomsfutsal. Och när man blir 15 då spelar man det vi kallar för futsal, eller det som är futsal. Med det som man kallar det riktiga reglementet eller seniorreglementet. Och det fortsätter ju sen också i senior naturligtvis. Det är lite lurigt när man pratar om futsal och hur gammal man är i olika spelformer. Vi har ju en säsong då som löper från 1 juli till 30 juni. Och då är man ju så där ena halvåret är man ju en viss ålder och andra halvåret och den andra så att säga. Så därför så det är lättare om man pratar om när barnen eller spelarna är födda egentligen då, snarare än att säga att de är 12 eller 13 år gamla. Det blir rätt svårt att se, för här står gärna 12 på båda. Så det är enklare om man läser när de är födda, då blir det lättare att förstå. Så ser det ut. Innan jag lämnar till Rolando då, som är expert på det här med barnfotsal, så tänkte jag visa en liten film. Och den här stammar från en konferens vi hade i Prioritet Särnäcke den 19 mars i år, där vi visade upp dels spelformen för den traditionella fotbollen, men också för futsalen. Så då ska vi se här om vi kan lyckas visa detta. Nästa. Och 4 med 4 med
vi använder ju en yta på 20x15 där. Ja. Den ska ju konas upp eller mineras, om man säger så. Man kan använda befintliga linjer om man använder ytan där. I det här fallet så var det konat. Om man tur så är det minihandbollslinjer som man kan använda sig av då. Okej. Så det var det enklaste, men målen. Det är minihandbollslag. Jag tänkte att vi kommer till det. Vi tänkte att vi skulle presentera varje spelform och vad det innebär och så vidare. För det är en bra fråga. Om vi börjar då med våra yngsta så spelar de 3-3 och det är egentligen ingen skillnad mot vad vi gör utomhus, utan det gör vi idag utomhus för våra 6- och 7-åringar. Planen omges av en sarg, i det här fallet en innebandysarg, utomhus så kanske vi använder nät också, har vi sett exempel på nu under året här som har varit. Men innebandysargen är det som föredras utifrån att den finns redan på plats, så att när vi kommer erbjuda våra sammandrag under året så är tanken att de som sätter upp sargen har redan sargen på plats, det är de vi använder. Och de finns ju oftast i våra inomhushallar. Reglerna, om man säger så, eller regler i 3-3 är samma som vi använder utomhus, så det är ingen större skillnad mer än underlaget. Det präglas av lek och enkelhet, vi pratar aldrig spelsystem i de här åldrarna, utan vi pratar om glädje, att det ska vara roligt och att barnen ska spela och leka fotboll helt enkelt. 3-3 innebär utan målvakt. Det ser ni lite på bilderna här. Här har vi innebandymål också. Man kan även använda dem vi har utomhus. 3-3 målen där. Men innebandymål är också överlägsna på det sättet att de finns redan i hallarna. De behöver vi liksom inte frakta ytterligare mål. Utan de finns i hallarna också. Här har vi också tittat på bollstorlek. Om ni tittar lite på bollstorleken här så har vi bollstorlek nummer 2. Som vi kallar det för. Det är en lite mindre boll. Än det vi har utomhus. Den är dock dämpad. Och det ska jag väl säga att allting vi gör vill vi helst jobba med en dämpad futsalboll i olika storlekar. Vi har även varit i kontakt med våran samarbetspartner Intersport i denna fråga. Och vi har sagt att det är det här vi rekommenderar, eller det vi rekommenderar från och med nu. Och det kan väl vara käckt för er att ha det på lager om man säger så. I en sporthall så får vi plats med 3 stycken 3-3 planer. Så då kan man spela alltså 3 stycken planer samtidigt på en hall här. Så att det går alldeles utmärkt att ha flera matcher igång. Tittar vi sen då 4-4, då pratar vi om de som är 08 och 09, våra 8- och 9-åringar har startat under året. Det är den som är 8 och 9 år nu. Då pratar vi om målvakt plus 3 stycken utespelare. Vi har sargen som en del av att vi försöker få upp bollkontakterna. Det är väldigt likt det vi gör också utomhus där vi spelar 5-5 med sarg första året. Men där vi fullföljer hela vägen här med sargen. Reglerna kan man säga liknar mycket 5-5 utomhus, och vad är det för typ av regler då som kan likna? Jo, till exempel att när målvakten har bollen så ser vi att det andra laget backar hem till halva plan och så vidare. Så den typen av efterlevnadsregler kan man säga genomsyrar både utomhus och futsalen, så att det blir någorlunda likadana regler. Här fortsätter vi med bollstorlek 2. Och vi använder minihandbollens mål och linjering kan man säga. Vi pratar om det i handbollens linjering. Ofta så är det 20x12. I vissa fall, i vissa hallar har vi sett att den är 20x15. Men ofta är den 20x12. Det är i alla fall det som är måttet. Och då är det bara att följa egentligen den linjeringen när man sätter upp sand. Vilket är väldigt smidigt på det sättet. Lundbystrand är ett bra exempel där. Där får vi till och med plats med 3 stycken planer. Där är det linjerat och fint klart. Det finns förankring. I det här fallet är det inga förankringar. Men i Lundbystrand till exempel så finns förankringar för minihandbollsmålen. Minihandbollsmålen finns också i vissa hallar. Om inte de finns så har vi även portabla mål som vi använder i vårt utomhusspel i 5-5. Som vi använder och som kan likadant som ett sådant mål sättas dit så att det håller sig fast så att säga. 4-4 utan sarg, då är barnen 10-11 år, eller de börjar som 10-11-åringar. Här är det samma kan man säga som i 4-4 med sarg. Det som är skillnaden är att vi tar bort sargen.
Och vi breddar planen lite, lite till, 20x15. Den bygger också på att någonstans så ser vi här att spelarnas skicklighet ökar. Vi ser att bollen inte är i spel lika ofta om man jämför om med 8- och 9-åringar. Här går vi också upp en bollstorlek nummer 3. Och den är också en bollstorlek som rekommenderar i ungdomsfutsal. Vi visar matrisen sen också på det. Här är samma princip, minihandbollsmålen. Här kan det bli lite lurigt om man tittar ut i hallarna. Här kommer vi oftast inte ha kanske förankrade mål, utan ännu viktigare då att vi förankrar dem på något sätt där nere. Det finns lite olika lösningar. I det här fallet, det syns inte på bilderna, men det finns sugproppar som vi använder och som vi tar fast den där. 20x15 innebär att vi däremot inte får plats med 3 stycken planer samtidigt, men vi får plats med 2 stycken planer samtidigt. Om man jämför med hur det har varit tidigare så har vi bara spelat på en plan för de här berörda åldersgrupperna. Så att ni som har kupper och så vidare, det betyder dubbelt antal lag använda till era kupper förhoppningsvis. Eller ni har i alla fall möjligheten till att ta emot dubbelt så många lag. Ja. Och man kan också säga att den lilla jumfasalen, om man säger så, det är ju lite varierande storlek på dem kanske, men det kan alla de här 3 spelformerna kunna vara aktuella. Planen är så pass små. Mm. Har vi några frågor på spelformerna? Bara som en liten parentes. Dels jobbar vi med dem på Framtidens fotboll 19 mars. Vi gjorde även 2 stycken test ute i Lundby strand under januari och februari månad under det här året. Så att vi har testat, kollat på olika bollar och så vidare. Och säkert då finlira på vissa saker, vissa efterlevnadsregler och så vidare. Men i det hela så känns det som att vi kommer närmare futsalens sätt att spela. Där vi ser ett intensivt spel hela tiden. Mycket bollkontakter. Mycket riktningsförändringar och så vidare som liknar mer futsalen än vi kanske gjort tidigare när vi spelat på väldigt stora ytor med våra barn. Och det är mest liknat fotboll, om man säger så, fast det är en inomhushall. Mm. Det är bra. Det tycker jag vidare. Fråga. Ja. De är helt formade. De ska spelas på kuppor också. Det blir lite kuppor eller singlar. Det ligger i våran kuppsanktion, ja, och vi kommer in på den frågan sen. Jasna kan ge ett ännu bättre svar än vad jag kan ge. Så vi kommer in på det där med våra tävlingar och sanktioner. Det kommer komma upp. Men bra fråga. Bra, då stiger vi vidare på nästa spelform där. Och det är ju den vi kallar för ungdomsfutsal. Och den ser ju ut som, om man säger så, stor futsal. Det är så här planytan, 40x20 är ju samma och antalet spelare och det är ingen sarg och så vidare. Men det som skiljer då, det är några regler. Där det här då som står här är de skillnaderna. Och det är ju att man har anpassat det här efter barn eller ungdomar då i åldern 12-15 år som ännu inte har utvecklat full färdighet. Man är ju inte färdig när man är 12-15 år. Man är bra på många saker, men man är inte färdig. Så då finns det en del saker här då som vi gör annorlunda. Bland annat målvaktens delaktighet är ju en sån viktig grej då, där vi vill att målvakten ska vara delaktig i spelet. Och det hjälper oss också att vårda bollen och skapa övertalighet situation. Det är ju någonting som i seniorfutsalen då bara tillåts på offensiv plana. Men här får man ju göra det på egen plan. Vi har också en retreat line som vi tycker att spelaren ska backa till vid målvaktens igångsättning. Och det bygger ju på att man ska helt enkelt få chansen att starta en vettig spel. Fråga. Hur är det i övriga landet? Kör med retreat line också? Nej, alltså då kan man säga att processen om vi pratar futsal nu då är ju så här att det här är Göteborgsregler. Och vi ligger ju längst fram i landet med de här. Så det ser annorlunda ut i andra distrikt. Dock så har det startats aktiviteter på Svenska fotbollsförbundet att även göra futsal för barn och ungdomar med nationellt så här format. Och för det håller ju på att hända inom fotbollen nu. Det är ett arbete som är gjort inom fotbollen och som i princip är klart nu och som kommer att
beslutas här i höst. Och vi väntar oss egentligen samma sak med futsalen, fast det ligger lite efter. Men min fråga är egentligen, ni som har en 03 då? Ja. Där ni har med ungdomar till SM-slutspel då? Ja. Om vi spelar ett annat spelsystem här och så ska vi ställa om och spela till. Ja. Det är inte riktigt optimalt. Nej, och då gäller det kanske två lag som går vidare. Och då menar vi att det är viktigare hur den stora mängden får göra. Det är ju inte optimalt, det kan jag hålla med om. Men vi utgår ändå från att göra det på det sättet som vi bedömer vara mer utvecklande för barn och ungdomar. Och att det kommer att snart, det kommer att bli nationellt beslut. Ni var med förra året och spelade ungdomsråd, då var det ju bollfrågan också. Vi tror att alla de matcher vi spelade här i Göteborg så var det bara en gång vi fick den bollen. Ja. Och vi hade ju själva svårt att få tag på en sån boll. Ja. Och det har ju varit lite begränsat, för det har varit så ovanligt att tänka de tankarna. Men de tankarna är tänkta nu, och Intersport har det i sitt sortiment. De heter Talento 9, 11, 13 tror jag någonting där, va? Så det finns att efterfråga idag. Och på något sätt så, det har alltid sina nackdelar att vara pionjär på något sätt, va? Men vi är helt övertygade, och erfarenheten av det vi har gjort säger att det är liksom rätt spår, och det kommer med tiden bli nationell standard eller åt det hållet. Det är på samma sätt inom fotbollen. Vi har ju haft våra egna spelformer ett antal år nu, som nu är till nästa år blir nationella. Yes. Ja, här är också en sammanfattning vad som då skiljer om man nu pratar seniorfutsal och ungdomsfutsal. Vi har ju en spelarutbildningsplan som vi har gjort i Göteborgs fotbollsförbund, och den har två sidor, och på sidan nummer två så har vi en kolumn längst bort till höger som heter futsal. Där. Och den här ska då läsas som så här, att här har vi en åldersaxel, så är det gula fältet här då, så är barnen 68 år. Och då präglas verksamheten av vissa saker, man spelar på vissa sätt. Och i futsal då så spelar man 3 mot 3. Och så blir man lite äldre här och karaktäriseras miljön och utbudet av lite andra saker. Och även här ändrar vi, och så blir det 4 mot 4 och så vidare upp till. Och då finns det här beskrivet då, som sagt, av hur man spelar. Det finns också beskrivningar på hur man kan träna. Och även då spelsystem då som så sagt, man beskriver fotbollsspelet på planen. Så det finns ett utbud. Så, och vi släpper ju ny versionen här varje år. Och i år då så var det här nyheterna, och då var det ju just den av futsal där det här med 4 mot 4 spelet då är nytt för i år helt enkelt. Notera också att vi är lite pionjärer inom det här området. När vi pratar spelsystem så anger vi ofta dem med någon form av utgångspositioner. Det kanske inte är helt bra, för det är ju egentligen arbetssättet är viktigare än utgångspositionen. Men hur som helst. Och då pratar man ofta om utgångspositioner eller spelsystemsbeteckningar som inte innefattar målvakten. Men här har vi tagit med målvakten som den första så att säga, positionen. Så när man spelar 4 mot 4 så har man ju så att säga en målvakt, två, om man nu kallar det backare eller vingspelare, och en forward eller pivot, om man nu, vilket språk man nu vill använda, så som formerar. Tänker på utomhus eller mot 11 fotboll så pratar vi 4-3-3, och där är ju inte målvakten med, trots att vi vill ha en delaktig målvakt som på något sätt blir en utgångsträning. Ja, det var lite kuriosa. Här ser ni exempel då på spelsystemsbeskrivningar som beskriver då hur man kan spela på ett sätt som vi tycker passar i en viss ålder. Och vi går igenom lite olika aspekter. Fått några synpunkter på att språket i de här inte är helt futsalstringenta. Och det får man väl, eller det är ju bara att erkänna, så är det. De utgår ju lite från sina fotbollsditon på något sätt. Som futsal
fotfrik eller man ska dela det, så kanske man tycker att det här är inte riktigt skrivet på futsalens språk. Vi har också ett dokument där som ser lite konstigt ut just nu, för det är det. Det är det dokumentet ni har fått i handen här. I det här så spelar vi futsal-dokumentet där. Och där har vi försökt att samla det som är på något sätt beskriver hur vi spelar futsal i år. Och det är något vi ger ut varje år, kan man säga. Och det vi har berättat nu är egentligen hämtat därifrån. Så det är lite hjälpmedel som finns då. I det häftet så finns ju också den här lilla detaljerade tabellen då, som är en sammanställning av hur vi spelar i de olika åldrarna, men med lite mer detaljer då, om åldersstorlekar och speltider och rekommenderat antal spelare och hur man byter och hur många domare man har och massa grejer där, detalj på detaljnivå. Och det kan man väl säga direkt att en del av de här då är ju så här, rekommenderade speltider. Det är ju sånt som vi önskar, men som inte alltid kan leva upp till utifrån andra begränsningar, som till exempel tillgång på hallar och sånt. Ja. Kan du sätta den här presentationsmålet? Och. Den finns ju som sagt var i så spelar vi efter det, så om ni nu har svårt att läsa alla detaljerna här. Så kanske man kan förklara eller nämna lite det med antalet domare då. Då är det ju så liksom att i futsalreglementet står ju att man har två domare i futsal. Men det menar vi på liksom att det är ju bara tillämpbart i vissa seniorperspektiv då. Och både med kostnader och enkelhet att göra och tillgång till sekretariat och vad det nu är. Alltså, så har vi sagt att ja, en domare räcker mer än väl för barn och ungdomar upp till viss ålder då. Insommar innan man blir frisk och slut. Jag får bara fråga dig som jag tänkte på. Speltiden för ungdomsfutsal brukar jag fundera lite på. Ja. Alltså det är ganska våldsamt mycket mer än vad man spelar innan och även mer än vad man spelar längre speltider än vad man spelar efter. Vad menar du nu? Eller innan? Som 15-16 år spelar man 2-15. Ja, just det. Man spelar 3-20 och så. Ja. Kommer till 15 år. Ja. Liksom det sticker ut på något sätt. Då ja, det gör det. Jämfört med vad man får spela på cuper. Det är ju jättestor skillnad. Ja, det är det. Och liksom, jag bara hur har man tänkt det här? Alltså, grundtanken är här att när man träffas och spelar en match, vare sig det är fotboll eller futsal, så ska den effektiva speltiden vara stor. Det vill säga i förhållande till mycket restid och så vidare. Så det ska vara rejält med speltid. Det är det ena. Spelar man cuper så spelar man ofta flera matcher på en dag, och det är ju därför de blir kortare. Det handlar också om att få med ett visst antal matcher under en dag och så. Och så det är ju en sak som förklarar skillnaden där. Man har också det här med så här löpande eller effektiv tid. Det förklarar ju varför det blir mindre här plötsligt. Det är för att det är effektiv tid helt plötsligt. Ja, så är det också. Så ja, det är stigt. Kanske man spelar 12 minuter. Ja, exakt. Ja, så det sticker ut, absolut, jag håller med dig till 100%. Och vi kommer inte klara av att spela så i verkligheten. Men det är vad vi skulle vilja utifrån ett resonemang då. Hur mycket effektiv speltid blir för varje spelare. Liksom. Så är man. Men är det nytt eller det har det så? Det var så förra året också, så de är inte nya i sig då. Men och i våra egna tävlingar så lyckas vi inte som sagt att erbjuda dem heller egentligen då, utifrån att tillgången på anläggningar och annat sätt i sina begränsningar. Men det är ett önskat läge. Men vad menar du med det? Önskat läge? Du menar att det kommer bli matcher som inte blir 3-20? Ja. Så när vi arrangerar tävlingar i vårt seriespel nu, så kommer de inte kunna i alla fall bli så långa som vi önskar. Så kommer det bli fan. Men det vet vi vad det blir då.
Det får man reda på i själva föreskrifterna för den tävlingen då. Även i seriespelet. Ja, i seriespelet då. Mm. Jag kan säga redan nu att de som är 15-16 kommer att spela 2x20, lika väl för de som är 17-19 kommer att spela 2x20. Den yngsta är 13-14 kommer att vara, eller 13-15 kommer att spela 3x15 som förra året. Så istället för 2x15 och ha två matcher på en dag så har vi fyllt upp det till 2x20 så får man en match per dag istället. 15-19 år. Och då är det löpande? Löp, ja. Löp. Precis. Jag blir lite konfunderad här precis när vi tittar på detta så nämner du att de som spelar, de som är 0-3 då, de spelar ju då eventuellt SM-slutspel. Ja. Här verkar det, och då pratar vi om att de ska spela med boll 3 och så vidare i den delen där. Men i den delen under där, där är de också 15 år. Är det 0-2 då eller är det så man ska fatta det? Ja, exakt. De startar som 15-åringar. Det handlar ju om det här med när du föddes. Vissa kanske börjar året när de är 15, 2017, ja. Och sen blir de 16 nästa. Sen vissa kanske är 14 och fyller 15 på åren. Så att det är lite... Och 01-erna är de som är längst ner då, eller? Var är 01-erna? Bara så att jag får en. Ja, de är längst ner. De är längst ner. Jag kan inte konfundera. Det är besvärligt att hålla tungan. Ja, det har misslyckats med många gånger som helst. Det kan man också säga i de här spelarhäfterna så har vi tagit höjd för det. Vi har börjat liksom jobba mer med åldersbegreppet. Men i en matris så får vi behålla åldersbegreppet så att det blir högskådligt om man säger så. Det är ju lite konfunderande också när man från 0-3 spelar SM-slutspel då, eller vad ska jag säga. Och sen 0-2 har ju egentligen ingenting. Och sen då 0-1 då, de spelar ju också SM-slutspel då. Under de 3 åren så spelar man på 3 olika sätt. Det är ju inte optimalt, ursäkta. Nej. Men... Och så lär de sig ännu mer. Ja, men vi vet ju också att... Ja, visst. Och vi riktar inte in oss efter vilka regler det är ett eventuellt SM. För det är liksom... Det är få som kommer dit. Ja, det är 2 lag eller något som får, eller 4 lag som får spela det. Vi utgår från... Så sagt, ideologiskt eller utbildningsmässigt. Men innan vi släpper den frågan, ja. När bryter vi serien? Är det fram till jul och sen så är det kvalificerat för att man får vidare? Jag kommer att få resa. Ta det? Ja. Tack. Okay. Än så länge är vi lite på ideologi och utbildning här nu. Snart kommer vi till tävling. Okej, okay. Och nu kommer vi till utbildning. Vad erbjuder vi för ledarutbildning då? Ska jag egentligen stå här va? För er eller oss som håller på med Fotsa. Ja, då är vår ambition att arrangera en grundkurs i Fotsa. Och det är en nationell utbildning. Och den har ju målgruppen, sådär, junior- och seniortränare eller ledare. Och där har vi preliminärt datum inbokat då. Vi har en så kallad workshop i ungdomsfotsa då. Men det är med målgruppen 12-15 som ligger här. Och vi avser att inrätta, det är inte alls för en workshop som adresserar futsal för barn och det har ingen datum på riktigt än. Men det ska ju bli ett ledarutbildningsutbud då som man kan gå då för att lära sig futsal. Och vi har en länk där då där info och anmälningar till de här kommer upp så småningom när allting är klart. En workshop är en utbildning eller vad? Workshop är en ledarutbildning. Men den utgår då utifrån en spelform kan man säga. Så det är ju ungdomsfotsal som spelform den utgår från då. Till skillnad från en grundkurs som spänner över liksom en bredare aspekt så kan man säga. Så en workshop är en ledarutbildning. Yes. Och det har vi ju i fotbollen också så att säga, för respektive spelform. Bra. Lite sådana här strategiska grejer och hur vi tänker kring det här med fotsal då. Förbundet om man säger så och hur vi ser utvecklingen framåt. Fram till nu så har vi inte erbjudit tävlingsverksamhet för alla åldersgrupper i futsal utan det har varit för vissa kan man säga. Från och med nu i år då, så vill vi sätta ner foten och erbjuda just tävlings
GFF arrangerar tävlingsverksamhet för alla åldersgrupper. Och vi har också det så här, gjort en form av uppdelning av perioder när vi erbjuder den här tävlingen. Så våra spelformer 3 mot 3 och 4 mot 4 då, det är alltså det åldersintervallet. Det är ju tanken att vi ska erbjuda det som sammandrag under perioden januari till mars. Och det är bara då man spelar de här, den här tävlingsverksamheten. Så kan man träna under längre perioder, men det är då vi erbjuder sammandrag. Ska Rolle berätta lite mer om strax. Från 13 år och uppåt, ska vi stå här då, så erbjuder vi seriespel. Och det är under perioden från november till februari. Vi ska gärna berätta lite mer om sen hur det utbudet ser ut. Men det är ändå en milstolpe för att vi erbjuder alla åldersgrupper tävlingsverksamhet. Även om vissa åldersgrupper kommer att bli dubbla och så vidare. Så det är viktigt. Vi har också då historiskt sett vi har koncentrerat vår tävlingsverksamhet till anläggningar i Göteborgs kommun. Så alla tävlingar GFF har administrerat, det har varit på tider som vi har fått i UFF. Och det tycker jag, det är ju inte riktigt rätt, utan vi ska ju spela i alla våra 8 kommuner som vi är verksamma inom. Om man säger så. Så därför så kommer vi att ställa krav nu då på alla ni som anmäler lag till våra tävlingar, men är från en annan kommun än Göteborg. Där kommer jag så att säga, vi att skicka över de matcherna till respektive kommun och sagt att nu har Fässberg anmält sig i Mölndals kommun. Nu behöver vi ha ett antal tider för att de ska kunna spela sina hemmamatcher i Mölndal. Och på så sätt så kommer vi få så att säga, en spridning, för idag så ligger alla matcher i Göteborg kommun. Och det är inte rätt.